Cing cang cing ya bebek, ketemu lagi sama Poika. Ya, hari ini hari Sabtu tanggal 3 November. Poika lagi di rumah Po Ani. Ayo, mau ngapain ayo? Hari ini si Tet ulang tahun yang ketiga. Sebenarnya besok hari Minggu tanggal 4. Cuma karena ngeburuin kan kebanyakan orang Swedia liburnya hari Sabtu. Jadi diadainnya hari Sabtu tanggal 3 November. Jadi hari ini si Ted ulang tahun yang ketiga. Tapi orangnya lagi gak ada, lagi diajak jalan-jalan sama bapaknya, mau tidurin biar nanti pas acara dia gak rewel. Nah, di hari ini juga Po Ani masak macam-macam makanan. Ada sayur daging. Tuh ya, sayur daging. Terus nanti kita bikin risol. Risol isi ayam. Terus nanti ada capcay. Jadi menunya itu menu Indonesia banget, cuy. Terus nanti Poika mau goreng kerupuk juga, tapi sebelum goreng kerupuk Poika mau jemput si Cole sama si Gustav, ya. Po Aninya lagi siap-siap. Jadi sekarang kita goreng kerupuk dulu, oke? Okay? Wow, Vin, yaudah. Lihat the Vin. Hey, yeah. Nih Gustav pakai baju kuning, yellow boy. Kok tante Fia, Fia goreng risol. Mana yang ulang tahun? Hey Ted. Nggak makin. Mama. I check it. Mama. Sekarang Poika mau bikin kulit pangsit ya. Du får det fråga Roger. Vad gör vi har det hjälp? Ja, Roger, behöver du hjälp? Nej. Jag har inte. Det var ju fullt den på andra vägen. När spisen är igång, då blir det varm. Ini Poika beli daging ayam cincang. Ya. Goodies. Everywhere. Goodies everywhere. Jaha, jag vet inte. Det är på ett ställe. Det kan Roger göra i salen. Jag tror att Roger behöver dusa. Precis. Jag brukar skoja med kollegor. Klar. Jag behöver gå på toa, är det okej? Ja, men det blir ju barn och så äldre. Lada, ya, secukupnya. Garam. Makan satu clementine, satu spring roll, gudeg, yang jadinya mata. Bawang putih. Powder. So. Terus kita aduk. Jadi ini kulit pangsit. Ya. Poika bikinnya yang udah jadi.
kita masukin ayamnya ya. Terus kita basahin pinggirnya ya, kita tutup seperti ini. Oke gitu. Kita butuh sumpit buat ngebelah. Terus kita basahin pinggirnya, kita tutup deh. Jadi. Yeah, makan-makan. Ada kelupuk. Ada daging. Grand soccer. Grand soccer. Vegetable. Chapchai. Anda sayang chapchai? Chapchai. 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 Ini dia chapchai. Jo, han är hög också, men det beror på andra saker. Det beror på vad man äter. Om man luktar på svamp. Den är nötkött och den är ju kyckling. Får jag smaka en marie? Du var liten, Roger, då. Nej, det är inte tätt. Aha, till tätt. Ja. Nu är det varmt. Om man väntar lite så blåser jag. Det är varmt. De är inte varma. Ja. Va? Varför är det inte... Går det inte att... Var det god? Ja. Jättegott, enak. Mm. Det suka kerupuk. Petita. Den. Det finns en namn ni vill doppa lite på. Mm. Om. Äskling. Mm. Gott. Ja. Mm. Är du också? Är du med på filmen? Kanske du hamnar på YouTube. Ronde pertama. Bisa daging. Hmm. Mantap. Hmm. Ska hämta. Ska Gustav bära dig? Nej, jag kan. Nej, jag kan. Ja, det är han. Det är lite kallt. Så. Det mau ambil kadonya. Men, ska du gå härifrån? Gå ner. Oj, oj, oj. Oj! Spring ner, vad ska du göra där? Ska du hämta papper? Fick en bil!
Daniel då? Ja! Andra sidan. Det går inte. Jag ser att det är något där inne. Han tackade ju. Krama, krama, Gustav, krama. Yeah! Kolla, det går sju. Oh, det var mjölk, det var mjölk. Tjena på det. Wow! Ja, du, Dad, Dad, du kan rida den. Du kan rida den. Så. Ska vi in? Ska vi gå in? Vad är farligt? Det var den paketen. Han Peter kentut-kentut. Saking takut dia sampai terkentut-kentut dia. Prat-prat. Bara i början. Jag vill inte! Men vänta, vi ska sjunga först. Mm, först ska vi sjunga. Pappa ska leda. Mm, pappa ska som leda. Nej, jag har fått oss Linus, favorit Linus. Mm. Okej, okay, då tar vi det om igen. Nej, men du ska sitta. Du får sitta. Ja. Vi tar jobb och anledning, det går bra. Mm. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i hundrade år. Ja, vi ska leva, ja, vi ska leva, ja, vi ska leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leve för Ted på treårsdagen. Hipp, hipp. Hurra, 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 hurra! Yeah! Grattis! Nu är du också 3 år! Nej! Han måste ta apa? Sabotör! Det blir pappans... Oj, inga bara! Det blir pappan som hör tårtan. Du får ju ha faktiskt. En batteri. Åh nej, vad tråkigt. Men då får du en till. Det är paket. Nej, ja, men det är gärna, är det bara att det är nästan kanske ett bilbatteri. Va? Är det jag såg och förra veckan? Nej. Det är det här. Nej, finns på en
Vad är det? Vad är det? Blakangen gäller. Vad är det? Vad är det? En bil! En bil! En radiostyrbil! Wow! Ja. den är eller vill du hellre ha du får välja om du vill ha batterierna eller den då. Den här. Men de hör ihop kan man säga. Kan du köra med pappa? Ja, med väldigt mycket hjul. Så att den är nog kan kanske ja, ta sig fram lite. Den är från den är faktiskt från 3 års ålder så att den är barnvänlig ja. Och men nej, nu öppnar vi den imorgon. Öppnar vi den imorgon? Nej, ja. Men du är inte 3 år idag. Du är 3 år imorgon. Men så okej. Ja ja. Men titta. Och den sitter nog fast igen så där som den brukar göra så. Ja. Oh, oj. Vilken cool bil. Titta, vad händer på andra sidan? Ja, jag tror de ska vara så. Vända på den upp och ner. Wow! Wow! Två bilar i en. Två bilar. Man drar en pinne. Ska pappa få den bita? Nej. Kan få den svarta då? Nej, det fälls också. Jag tror vi kan använda den här frågan. Nej, inte den. Hallå. Hallå. Ja, titta. Yeah. Jag sätter de här i gröda då har jag. Ja, de ska nog vara mjuka för att de inte ska vara för hårda. Om de är mjuka, det gör inte så mycket om de krockar tror jag på med olika saker. Ja, men vi får skruva i den här först. Ja, han är hungrig. Mia, ja, vet du. Jag trodde det var lustigt. Ja. Inte sån skratt. Du får köra där på mattan. Med alla dina bilar. Det går åt båda håll, ser du det? Aj! Titta, det är roligt. Jag kan köra framåt. Du kan köra framåt, det blir ju bara. Okej. Det blir obligatoriskt nu. Hon har nu 85 000 prenumeranter nu. Mm. Ja, det blir godare och så blir det många som gör. Ja, många videos nu har ju 200-300 000 tittare per video. Oj. Och den som har mest ligger väl uppåt miljoner. Ja. Ja. Miljoner. Den är stark. Kyckling, alla är kyckling. Mm. Det är kyckling också. Ja. Det är ju, vad heter den, kyckling, bröstfilé och vingar. Och det då? Ja, det är också samma. Ja. Mantap. Ja, Roger makan cabai.
Jag vill inte ta med. Jag har ju lagt på det här. Jag skriver inte det här. Gillar du den? Den är lök ju. På flyget säger de det. Det är en liten strand. Och det var inte sådär med kvällsigt. Och vi... Vi gick där och så helt plötsligt så kommer det fram. Ini lagi ngaduk-ngaduk kan? Iya, ini ngaduk-ngaduk dulu doang biar enak. Porsinya kau ikat. Uhui. Bort för oss att åka till det här var väldigt varmt. Kol. Min ayam är enak? Precis, så att... Enak. Säg då, enak. Prosit! Gustav, min ayam är enak? Ja, det är nog inte ens fel. Ani? Ani? Min ayam är enak? Ja, jag har inte varit bara i... Så att, men då var jag där i en eller om det var två veckor. Kroppok är enak. Kroppok ayamnya enak. Enak banget. Enak banget. Makasih. Lihat lagi main sama bapaknya. Det är klart att saker och ting är inte alltid. Det som är fascinerande är ju... Anna, var är nudlarna god? Det var jättebra. Tack så mycket. Vi gick till mexikansk restaurang ganska centralt. Ja, enak. Isabel, kan du säga enak? Lagom varmt. Ja, bra. The next day. God morgon, god morgon. Temu lagi sama Po Ika di sini, masih di rumah Po Ani. Ini bibir makin enggak tahu kenapa jadi begini ya. Sekarang hari Minggu. Masih sama Po Ani. Hari ini Po Ika balik. Tapi sebelum balik Po Ika mau ngasih tahu nih pas anak-anak main ya. Lihat. Mamman, vad gör du, Ted? Jag kommer inte bli, jag kommer inte bli. Mamman! Man kan inte spela om du gör så, Ted. Så, det stänger inte. Mamman! Sätta på, Ted. Så vi kan räcka igen. Sätta på. Jag springer den. Är det rädd? Ja. Ja, rädd med bilen. Ja, det är det. Hur gammal är du idag? Tre. Bra. Och tummen också då? Tre. Ja, tre. Det är 3 år idag. Ska vi hunga till dig? Ja. Ja? Ja. Ja, må han leva. Ja, må han leva. Ja, må han leva ut i 100 år.
Ja viska han leva, ja viska han leva, ja viska han leva ut i hundrade år. Jag fick vad du lever för Ted, keep it. Hurra, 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 hurra! Fyra år, nej, tre år! Imorgon blir pojk till fyra år! Eller hur, Ted? Ted? Mary had a little lamb, Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Börjar man prata. Vad vill Ted prata? Mass. Mass. Tycker du om mass? Nej. Nej. Tycker jag om mat. Mat? Mm. Vilken mat tycker du om mest? Korv? Korv. Mm. Och fiskbullar? Ja. Korv. Och korv. Och ja. Bröd tycker du om också? Ja. Man vet aldrig. Nej, det är färdigt. Är det färdigt? Ja. Ska du stänga av då? Ja. Här trycker man den röda knappen igen.